När jag var biskop i Karlstad så hade vi ett vänstift i Tanzania, Dar es Salaam, och då fick jag det här, det skuret i Ebenholts. Där är den heliga familjen som vi kallar det, alltså Josef och Maria och Jesus barn. Och så är det herdarna och sen är det änglarna upp till, och sen ser du också stjärnan där uppe. Ja, allt är skuret i trä. Jesus sa att han tittade på människorna och han förbarmade sig över dem, de var som får utan herde. Och det tolkar jag som att vi behöver inspiration, och att vi får inspiration från den andliga världen. Ja, och den skär man av sig ifrån om man inte försöker ta del av den. Det kan ju vara så att vissa människor ser det andra människor inte ser. Och därför så, och jag kanske ser för min inre blick vad andra inte ser. Men för min inre blick så ser jag ju alla änglarna som fanns över Betlehems äng. Och det blir en känsla av att himlavärlden är så nära. Och det är en tunn vägg mellan oss och andra sidan. Vad ska vi lära oss av det här julbudskapet med barnet? Att ta ansvar för alla barn. Att alla barn ska känna sig älskade och sedda. Och att man ska vara tillitsfull, tror jag. Man kan ju tolka det på olika sätt. Men tillitsfull, lika tillitsfull som ett barn förhoppningsvis är till sina föräldrar. Det beror ju på hur föräldrarna är också. Och allt vad ni vill att människorna ska göra mot er, ska ni göra mot dem. Vilken fantastiskt pregnant formulering. Svårt att leva efter. Man kan väl försöka i alla fall.